Vi står och viskar. Vi har ju liksom, ja, vi har ju faktiskt träffats förut. Och nu så återupptar vi den här vänskapen. Fast i helt andra sammanhang. Det kan ni göra hur länge som helst. Ja. Och jag tänkte bara försöka få in triskrapet också. Ja, det är i och för sig en parentes i sammanhanget. Men okej då. Om du vinner pengar, Nereida, vad ska du använda dem till? Ja, jag ska använda... Ja, det har jag tänkt mycket på. Jag ska ge lite pengar till organisationer som, hjälper människor som behöver. Läkare utan gränser. Amnesty International. Och andra organisationer som jobbar för att förbättra, för att göra ett bättre verk och andra. Då håller jag mina tummar ännu hårdare än vanligt och säger varsågod. Extra plus, jag står här och håller i. Tack. Varsågod och ta en lott. Ja. Det var ju faktiskt en av dina fantastiskt fina döttrar som skrapade fram den första lotten som låg till grund för det som händer nu. Mm. Vilket nummer tog du? 13. Oh, vågat. Ja. Så. Ja. Varsågod. Tack. Glöm inte bort att andas, Nereida. Mm. Respira, respira. Sí. Sí. No te olvides, mujer. No. Oh. En kvarts miljon, en halv miljon, en miljon. Mm. Titta på vännerna som följt med in och sitter i en annan del av vår studio. Det andas inte där heller. Nej. Och mina arbetskamrater också. Ja. Just det. Det är många som håller tummarna för dig nu. Precis. Och för dem som du ska hjälpa också såklart. Ja, precis. Precis. Ser bra ut. Ser bra ut, ja. Fortsätter. Nu har du 2,5 miljon. 2 på 1 miljon. 2 på 50 000. 2 på 1/4 miljon. Och det avgörs på sista. Ja. Ja! Åh, herregud. Jag fick tårar i ögonen. Jag kollar, jag hörde tummarna så hårt så att jag har nagelavtryck i handen. Fint. Åh, vad glad jag blir för din skull. Åh, vad du förtjänar de här, varenda krona. Tack så jättemycket. Tack själv. Grattis, Nereida. Gå ut och fira lite. Går du vidare till det så kramas jag lite här borta. Annika står och väntar. Nej, men kan jag få en liten kram? Jo, absolut. Älskling. Gå inte, smit inte. Vi måste prata sen lite mer. Nej.